Hej, Vivian igen. Jag vet att det är många som tycker det här med HTV är lite svårt att veta vad som är upp och vad som är ner och vilken sida ska mot mattan eller ska man ha matta eller inte matta och så vidare. Och det är ju så här att en sån här HTV eller all vinyl egentligen består av 2 skikt. Det är en sida som är vinyl och en sida som är plast. Och man ska inte skära i plasten utan man ska bara skära i vinylen. För den här plasten den ska ligga som den ska ligga mellan vinylen och värmen från pressen för att skydda vinylen. Så plasten ska alltid vara hel. Och man behöver inte ha mattan om man har sånt här som är 2 skikt. Men man kan ha mattan om man vill för att skydda maskinen. Man ska använda mattan om man ska skära ut små bitar. Så inte det här, för du vet det är 2 vita rullar i maskinen. Och båda de 2 måste få tag i materialet. Får den inte det så kommer det bara att kanna runt och ställa till problem. Men hur som helst, så för att veta vad som är vad på det här, de allra flesta sådana här är ju faktiskt lika på båda sidor. Och för att kunna veta då vilken sida man ska skära i och vad som ska upp och vad som ska vara ner så kan man hålla det mot ljuset. Jag ska ta och vända ljuset hit så det inte blir allt för skarpt. Om man håller det här mot ljuset, man kan ta till exempel mobilens ficklampa om man har en sån. Så kan man se att den ena sidan är väldigt blank. Och man kan spegla någonting i den nästan. Och speglar lampan ganska bra där. Den andra sidan är matt. Du ser ljuset men det blir ingen spegelbild liksom. Så den matta sidan är vinyl. Och den blanka sidan är plast. Plasten är alltså blankare. Och plasten skulle vi inte skära i. Alltså vänder vi den bort från kniven. Neråt. Plasten neråt. Skär i vinylen bara som är den matta sidan. På en del vinyler så kan det vara lite lättare. Som på den här. Som är vit på insidan. Och även den här väldigt rosa som jag har här. Är ljusare på insidan. Så här är det också väldigt lätt att se vilken sida som är vilken. På en del glitteriga kan man också se skillnad på. Där har man en väldigt glittrig sida och så har man en mindre glittrig sida. Den här är guldfärgad medan den är nästan vit. Och om jag nu har försökt att dela lite på den här. Så ser du tydligt att det finns ett plastskikt. Och så är det här vinylen. Det är vinylen som är snygg och glittrig och så. Så när jag ska skära ut den här så är det ju alltså finsidan neråt. Mot plasten. För sen när man vänder på det här och så pressar man på plasten. Och då får man ju den här snygga sidan från tyget. Med reflex är det lite speciellt. Reflex kan bestå av 3 skikt. Den här är bara 2, men du ser här att det är ganska... du ser ju bra skillnad här på vad som är plast och vad som är reflex. Om man tittar lite i ljuset så kan man även se att reflexsidan är lite glittrig. Medan den sidan är blank, plastig. Det som är väldigt speciellt också med reflexen är att den här bäraren som vi kallar plasten, den är inte klistrig. Så börjar den här att lossna så går det inte att sätta tillbaka den. Det kan man ju göra på den här vanliga. De allra flesta kan man sätta tillbaka. Den klistrar fast här igen. Så och det är för att allting ska ligga still när man flyttar den dit man ska ha den.
Den här gör inte det. Jag vet inte varför de har gjort det så här. Så det man kan göra om man vill underlätta för sig när man kör reflex, det är att spara sån här, de här plastdelarna här som är klistriga och använda det till den här. Man tar bara loss den här, klistrar fast den på den klistriga plasten. Så allting ligger still när man skär. För det är inte roligt om det här börjar flytta runt och så. Eller om delarna börjar ramla isär när man har skruvat klart. Så blir det inte alls det man har tänkt sig. Och om man har en sån här som är struktur, så är det också väldigt lätt att se vad som är vilken sida, vad som är vinyl och vad som är plast. Så en del är väldigt enkelt att se och andra är inte det. Men det är alltid så att den ena sidan består av plast och är mycket blankare. Så det kommer man ju alltid gå efter. Okay. Så lycka till med din vinyl. Hoppas du vågar prova någonting om inte du har gjort det än. För det är så mycket roligt man kan göra med det. Och den här till exempel har jag gjort. Här har jag 3 olika sorter. Man har både den tunna vanliga vinylen och så har man glittervinyl. Och sen har en här skulle man ju kunna haft reflex faktiskt. Det hade varit lite coolt. Men det är också en vanlig tunna vinylen faktiskt. Så kan man också göra. Blanda lite. Okej. Lycka till med dina projekt.